Och i det läget där jag står just nu bland en massa brudklänningar så tänker jag att chokladfontän måste ju vara det absolut sämsta man kan ha på ett bröllop. Alltså förstår du, det räcker ju med en liten droppe så är det ju kört. Rödvin, inte heller så bra. Välkommen hit Niklas. Tack så mycket. Skräddare och bröllopsfantast får man väl nästan säga. Ja, jag har ju blivit det efter alla år i branschen. Verkligen. Nu har ju du tagit med dig ett gäng brudklänningar och de illustrerar på olika sätt olika saker. Mm. Var ska vi börja någonstans? Alltså jag har ju talesätt, det är ju en kropp, en klänning. Ja. Och det finns någonting för alla. Mm. Det gäller bara att hitta det man vill ha. Men det är ju så svårt, för man kanske, jag vet inte, det till exempel, ska vi börja med vitt? Måste man gifta sig i vitt överhuvudtaget? Nej, här har vi en som inte är vit. Utan det här är ju Frida Jonsvens. Ja, det vet jag, därför att jag såg nämligen den här klänningen på Carolina Gynning. Ja, alltså, fantastisk designer. Hon gjorde en klänning till en av mina kunder i somras som var makalös. Mm. Jobbar mycket med mesh och nät och flera lag. Vad är mesh för någonting? Det är det här tunna genomskinliga tyget. Ja. Mm. Och det är ju väldigt trendigt inom brud. Det gör att du kan ha en väldigt urringad klänning men ändå vara klädd. Ja, just det. Men det här är ju, det här är ju magi. Och det här, den här är ju inte vit. Den hade för sig kunnat vara vit i marschen. Ja, alltså jag jobbar ju väldigt mycket med de här brudarna som vill ha något personligt och som inte kanske är den vita bruden. Mm. Det kan vara att man vill ha ett annorlunda material eller man... Som den här klänningen som jag faktiskt har sytt själv, där kunden utgick från ett par skor. Jaha. Så klänningen är designad utifrån skorna. Det här var det första hon bestämde. Det är till den här då? Det är till den här. Så den är kort fram och lång bak så att skorna syns. Det här är ju då väldigt kända skor. Ja, hon ville ha... Ikoniska skor. Ja, men jag förstår. Så att jag jobbar väldigt mycket med det personliga. Alltså man har stor byst, man har liten byst, man är kort, man är lång, man har lite rum. Men hur mycket ska man lägga på en klänning egentligen? Det kan ju bli hur dyrt som helst. Det är en klänning man använder en gång i livet. Ja, eller somliga har använt sin två gånger, har jag hört. Ja, jag men det var ju för att jag först gifte mig i den. Och sen så blev jag bjuden på en fantastisk bröllopsfest. Alltså temat var bröllop. Ja. Sofia, tack för den festen, den glömmer jag aldrig. Och då tänkte jag, ja, då får man väl gå all in. Och så tog det här är faktiskt min brudklänning som jag hade på mig då. Ja. Den var lite snyggare innan jag tog den på fest. Då var den liksom inte så här skrynklig och dan. Nej. Jag kan säga så här, jag har provat den här efteråt. Det finns inte en sportsmössa att jag får på mig den. Det saknas en sån här, nu ska jag säga, en sån här bit i ryggen. Och jag hörde rykten om att det var någon som kom med den i en plastpåse i morse. Nej, det var en tygpåse. Okej. Okay. Ja. Vi har inte pressat den. Men om man säger så här, det här är väl en väldigt klassisk brudklänning. Men jag kommer ihåg hur vi jobbade med den klänningen. För det första var vi hade bara 5 dagar på oss. Just det. Det var lite brådis. Det var lite brådis. Det var för att jag bestämde mig för att gifta mig och sen bokade jag tid 10 dagar senare. Men sen var ju den lite inspirerad av kronprinsessans klänning, det här med kragen. Just det. Men det visste inte du om, för du satt och tittade i en brudtidning. Men kragen är väldigt... Ja, men precis. Det här ser vi ju faktiskt kronprinsessan Victorias klänning, som ju är magisk, såklart. Ja. Hur mycket inspireras brudar och så vidare av till exempel kungafamiljen? Oerhört mycket. Är det så? Och även inom smycken. Sen prinsessan Madeleine har börjat använt det här akvamarindiademet. Så har försäljningen av akvamariner ökat. Jaha. Så de är liksom... De är inte trendsättare, men jag tror att man blir inspirerad av dem. Och jag menar, de är ju reklam för den svenska modebranschen. Se kronprinsessan till exempel som går på Nobelfesten i H&M. Mm. Och det här med hur mycket pengar man ska lägga på klänningen. Jag brukar säga till mina kunder så här att har du en idé, ett tema, låt säga att det är Fäbodvall, vinterbröllop. Så kör så länge plånboken håller. Ja, det säger du igen. Ja. Men å andra sidan kan man ju tycka så här också. Att det finns ju, jag tycker att det finns alltså det är väldigt vackert att tänka sig till exempel om man kan återanvända en brudklänning. Eller hur? Om man tänker sig då att man kan ju sy om den. Om man, absolut. Vi säger om min dotter skulle vilja gifta sig någon gång och om hon skulle vilja ha en vit brudklänning. Ja. Att det vore kul om hon hade den här basen, sen kunde man ju göra om den. När det gäller din dotter så bör du tänka på att hon har 50% genbas från din man. Ja. Så hon kommer troligtvis inte se ut som dig i kroppen. Det är väldigt ovanligt att jag har föreslagit det för många kunder att man ska kunna klä det med svart spets så att det blir en cocktailklänning till exempel. Men efter bröllopet så är väldigt många
den ska bevaras och den ska ligga i låda och den ska... Man vill ha kvar minnena. Liksom. Ja, och jag tror att den här dagen är så viktig också för väldigt många tjejer. Vad är allra trendigast just nu när det gäller brudklänningar? Det personliga. Det personliga. Jag tycker inte att man kan se en ren... Alltså, i år gäller bara spets eller bara... Utan det är det personliga. Alltså att man hittar sin egen stil, sin egen variant. Vi pratade lite grann förut med Janet som är bröllopskoordinator och hon berättade att lila är väldigt stark trend när det gäller dukning och blommor och allt annat. Ser man det i brudklänningarna? Nej, där är vi fortfarande lite försiktiga. Jag tycker att man kan gärna, alltså en sån här spetsklänning kan man ju sätta en färgat foder under. Så att den blir lite rosa. Eller den här är så fin. Får jag ta av den här? Absolut. Den här? För den här tycker jag, det här tycker jag känns trendigt, att man har liksom påsydda blommor. Ja, den här, är det en bajmalina? Det är bajmalina. Ja. Och den här, det här är det senaste att man har börjat jobba. Istället för klassisk spets så laserskär man ut blommor och sen fäster de ovanpå. Kronprinsessan hade en sån klänning på sig på sin 40-årsdag från Per Engsheden där man hade gjort fjärilar. Ja. Gud, och det är också återigen, man ser det slår igenom på en gång. Mm. Så att nu är det flera som jobbar med, och det blir liksom mer levande när man har... Det blir som tredimensionellt. Finns det några så här do's and don'ts, alltså, tycker du då? Är det någonting som man absolut inte ska göra när det gäller brudklänningar? Nej, inte när det gäller bruden. Bruden får göra som hon vill. Ja, det är hennes fest. Det är hon fest. Som betalar festen, hon och hennes man. Hon får göra precis som hon vill. Hon kan det få finns inga restriktion. Ja, nej. Det får hon ju gärna göra. Ja, nu diskbröllop. Nej, men jag tänker så här, finns det några så här att man... För jag menar, i tidernas begynnelse så gifte sig ju bruden faktiskt i svart. Hur skulle det funka och idag? Den svarta brudklänningen använde man ju därför att man skulle återanvända den som aftonklänning. Mm. Det var ju finklänningen som man hade i kyrkan och på kalas och sådär. Mm. Nej, jag tycker bruden får göra precis som hon vill. Mm. Jag tycker att bröllopsgäster och tärnor bör följa instruktionerna från brudparet. Mm. Och jag är ju gammal farbror så jag tycker inte man ska ha rött eller svart på bröllop. Nej. Rött är att man är... Att man gillar det motsatta könet. Svart är att man har sorg. Ja. Så. Ja, jag förstår. Rött jag var tvungen att tolka din väldigt omskrivna... Lite... Jag är nu i tv så man ska ju vara lite så här... Men rött har väl... Traditionellt sett så sa man ju så, då har det var en signal på att kvinnan som bar rött på någon annans bröllop hade haft ihop det med brudgummen. Det var det jag tänkte. Men fast jag försökte det har vi inte lite... kommit förbi det där. Jo, men jag tycker ändå att rött och svart inte... Nej, men vitt tänker jag är väl inte heller så lämpligt. Nej. Så om man kommer i en lång vit klänning som bröllopsgäst. Nej, nej, vitt, svart, rött. Nej, det har det blir ju lite att ta fokus ifrån. Ja. Så är det ju. Ja. Om man nu står inför ett bröllop i vår eller i sommar, vad tycker du, hur ska man tänka då? Ska jag hjälpa dig? Ja. Ja, men jag fixar. Vad roligt, du satte den liksom ovanför örat. Det var inte jag som gjorde det. Så, nu sitter den bra. Nu hör man mig till och med. Ja, men man har hört det hela tiden. Ja. Nej, vad var det du frågade igen? Jo, förlåt. Man nu står inför sitt bröllop. Ja. Det jag tänker är, var inte alldeles för trendig. Nej. Du ska titta på de här bröllopbilderna i 30-40 år. Du ska försvara dem inför dina barn. Mamma, vad tänkte du? Ja. Så att jag tänker klassiskt är alltid så. Men sen gäller det också sin egen personlighet. Mm. Alltså det som du trivs i, kanske någon annan inte trivs i. Och just om min affärsidé är just det här, det personliga. Alltså en kropp, jag gillar en det där med att man ska kunna titta på dem om 40 år och ändå vara rätt nöjd. Det är faktiskt sant. Vi har fått så himla mycket fina bilder av er på sociala medier med hashtaggen Nymobröllop. Jag tänker att vi bara låter oss inspireras av varandra och tittar på fantastiska, här hade vi en brudbukett, men fantastiska klänningar också. Titta. Kort. Ja, men lite snyggt. Kortare. Jättefin. Väldigt snyggt. Och man ser ju att hon trivs ju där i den bilden. Och klassiskt. Diadem. Och diadem, det är trendigt ju. Väldigt trendigt. Ja, det är så rätt. Och så, och en med, och det där tycker jag är så ljuvligt med den där slöjan. Det ångrar jag att jag inte hade. En sån här liten klutt på huvudet som ram bak så där. Det hade varit fint. Och framförallt glädjen. Ja. Glädjen är kanske viktigare än allt annat. Både inbjudningar och klänningar och färger och trender. Stort tack, Niklas. Tack själv. Ja,